Hej, jag är Mustafa Sherif. Tack för att du lyssnar på Urbanistica podcast. Snart ska vi prata om ensamhet i staden. Jag har äran att välkomna Lina Komlin till Urbanistica podcast. Hej och varmt välkomna Lina. Hej Mustafa, jätteroligt att få vara med här. Tack för att du ställer upp och ger din tid till podden. Hur är läget? Jo, det är bra. Under de rådande omständigheterna får man väl lägga till. Och du är hemma på ditt hemkontor? Ja, men precis. Jag har tänkt säga att jag har bott här på kontoret de senaste 5 veckorna. Men hur känns det nu? Har du blivit van med att jobba hemifrån? Ja, det tycker jag är nog att men det är såklart, man saknar ju sina kollegor. Och de här lite mer normala sammanhangen, absolut. Precis, precis. Tänker du att när corona är borta, tänker du att jobba några dagar hemifrån? Eller vill du bara köra all in tillbaka till kontoret? Alltså jag har ju det suveräna upplägget att jag är ju faktiskt ledig en dag i veckan. Så att jag kommer ju fortsätta vara hemma någon dag i alla fall så. Nice, nice. Lina, hur vill du presentera dig och vad brinner du för? Jag är ju utbildad planeringsarkitekt. Har jobbat drygt 10 år i branschen. Tidigare kanske lite mer inriktat på detaljplanering. Så. De senaste 2 åren så jobbar jag ju då på VSB och där har jag liksom fått möjlighet att jobba lite bredare kan man säga. Med samhällsbyggnadsfrågor, så att där är det liksom lite mer, jag ingår också i ett team som heter Hållbara stadsprocesser. Så det är lite inriktningen och det är lite, vi jobbar liksom med analyser och rådgivning och tar fram olika studier. Och ensamhetsstudier var en av de här studien som ni... Ja, men precis. Vad var bakgrunden till att ni har bestämt er att göra den här studien? Ja, man kan säga att upprinnelsen är att jag hade ett seminarium om ensamhet för drygt ett år sedan. Som är en del av en sån här seminarieserie om staden som haft lite olika inriktning. Och vi bjöd in ett antal olika talare som pratade ur liksom olika perspektiv och så. Men vi såg också att det saknades lite det här kopplingen just rent alltså mellan ensamhet och stadsbyggnad. Liksom hur förhåller det sig till hur vi bor och liknande? Så då blev vi sugna på att göra en fördjupning. Så att det är ju VSB:s egna studie det här. Okej, och hur stor var teamet som jobbade med den här studien? Alltså det var ju en enkätundersökning. Så den gick ju ut då till ett antal olika hushåll för att fånga upp liksom ett representativt urval. Sen har vi, kan vi varit kanske en grupp på 10 personer som har varit involverade liksom i att behandla då resultatet av det här på olika sätt. Så. Var fokuset i Stockholm eller ni skickade runt till olika städer? Det var lite liksom syftet att det just skulle gå så att vi kunde fånga upp hela landet. Så vi kunde få just den här lite jämförelsen mellan hur det ser ut i våra större städer men även också i mindre städer. Just det. Och vilka typer av frågor ställde ni till? Man kan ju säga att vi hade liksom en del som var lite mer inledande kring liksom just det här om man upplever ensamhet. Och sedan också just det här med om man upplever det som ett faktiskt problem. Mm-hmm. För det är ju så att all ensamhet är ju inte ett problem. Många söker ju den idag också. Och sedan så försökte vi också fånga upp det här med ser det olika ut i olika just åldersspann och beroende på om man bor i lägenhet eller i friliggande bebyggelse och lite så. Och vad var huvudsyftet med hela studien, själva research question? Ja, alltså det var ju just det här att vad är det? Hur ska man koka ner det? Jo, men alltså, yeah. Lite i det här. Vi vill ju fånga upp liksom olika delar. Så jag skulle inte säga att det var liksom ett liksom, supertydligt syfte så. Men utöver det här med liksom hur vi bor så vill vi ju också undersöka lite så här,
vad det liksom gör som att folk väljer att vistas i det offentliga rummet. Så att vi hade ju liksom ett par parametrar där då. Parametrar. Olika kvaliteter skulle jag säga. Vad är själva skillnaden mellan ensamhet och social isolering? Är det två olika saker? Alltså det finns ju flera olika definitioner. Så. Jag kanske skulle säga att alltså ensamhet är ju, det är ju mycket själva den där upplevelsen. Att man kan känna sig ensam. Medan social isolering, att där handlar det ju liksom om kanske mera olika slags hinder. Att man kanske har fysiska eller psykiska hinder som gör att man har svårt att dels kanske ta kontakt med andra människor, men också kanske just det här att faktiskt komma ut från sitt boende. Så. Och när ni fick svar från, var det 1000 som deltog eller mer? Precis. Ja. Vad var det typ topp 5 värderingen eller aspekter? Alltså de 5 högst värderade stadskvaliteterna kopplade till att vara ute i vår gemensamma offentliga miljö. Där var det ju mycket som var knutet till just det här med upplevelsen av både alltså trygghet och tillgänglighet skulle man kunna säga. Så att det var, jag handlade ju om sådana saker som att man vill att det ska vara god belysning för att våga vistas ute. Man vill att det ska vara rent och snyggt, så liksom känna att det är någon som tar hand om de här ytorna. Och annars var det ju också mycket det här med tillgänglighet, att man behöver ha tillgång till de här grönytorna, de här parkerna. Men också att man ska ha tillgång kanske till kollektivtrafik och liknande som gör att man lätt kan ta sig ut från sitt område också. Jag tänker att de här upplevelsevärden eller aspekter, är det inte basic som borde vara i varje område? Ja, men alltså, absolut. Vi har pratat om det hur mycket som helst, men det dyker upp fortfarande de här. Ja, men så är det verkligen. Och det är ju så här, vi gör ju ganska många sådana analyser av bostadsområden och tittar just på de här parametrarna. Och det är ju ofrånkomligen så att det, just det här med belysning. Alltså det finns så många mörka, skrämmande platser. Så många liksom, där det inte finns liksom de här alltså hus eller byggelse i närheten som gör att man känner att det är liksom den här sociala tryggheten. Finns det goda exempel som typ fallstudier eller best practices? Speciellt för oss som jobbar med stadsplanering. Att titta på den här, hur har de gjort för att lösa ensamhetsproblemet? Alltså jag vet inte om, jag har inte liksom råkat på någon studie som har kopplat ihop det på det sättet. Så att det vore väl jättefint om någon kunde göra en sån koppling. Men däremot så finns det ju väldigt många studier just kopplat till den här frågan med trygghet. Och då är det ju det här med liksom, ja, men belysning och aktiva bottenvåningar och liknande. Men tycker du att lösningen är bara fysisk? Eller, för att nu pratar vi mycket digitalt, vi har blivit superduktiga. Tror du att tekniken kan vara en del av att lösa den här ensamhetsproblemet i social isolering? Absolut. Jag tycker, alltså, det ser man ju, alltså, det är ju lite, alltså, utifrån den situation som vi ju alla befinner oss i just nu. Så ser man ju att det kommer ju otroligt många sådana verktyg. Och att, som jag har förstått det, så är det ju också så att det når ju människor som inte har kunnat delta i den utsträckning som de kanske hade viljat göra. Jag läste någon som alltså, nu finns det till och med så här digitala, liksom, vad kallas det för? Gudstjänster. Och att det var någon då som liksom hade sådana psykiska problem som gjorde att det var svårt att ta sig ut. Men helt plötsligt så kunde den personen faktiskt vara med även i ett sådant sammanhang. Wow, superintressant. Tror du också att det kommer finnas en digital public space?
Ja, jag tänker, det gör det ju. Alltså det finns ju jättemycket communities. Så. Sen är de ju kanske fortfarande liksom ganska nischade, men absolut. Ja. Märkte du någon skillnad på svaren från folk som bor i småstäder och jämfört med folk som bor typ i stora städer? Hur upplever de? Ja, alltså det vi kunde se var ju att bor man i större städer så upplevde man en större grad av ensamhet. Så att det var ju en av de slutsatserna som vi kunde göra. Och det berodde också på olika, på samma aspekt, det här med bilistning, kollektivtrafik, eller har det något andra aspekter som är inblandade? Ja, det är ju det som det vore väldigt intressant att grotta lite i. För vi gick ju inte ner på riktigt sån detaljnivå. Men det är såklart att alltså, graden av anonymitet är ju större i större städer. Det är ju liksom om man ser, det är ju en väldigt hög grad av omflytt och liknande. Så det handlar ju kanske också mycket i det här med att man kanske också i högre grad bor i mindre områden. Liksom, nu är man liksom tillbaka lite också till den här med mänskliga skalan och liknande. Så det finns ju aldrig liksom ett svar på de här, utan det är ju väldigt hur allting hänger ihop och liksom är hyfsat. Precis. Superspännande. Jag tänker också nu under covid-19, vad tror du, att är vi ensamma? Eftersom alla vi sitter hemma, jobbar hemma. Alltså det är såklart tror jag att många upplever en högre grad av kanske av ensamhet. När man inte får kanske den här sociala stimulansen när man träffar kollegor och liknande. Men jag skulle ju kanske också säga att de som är mest ensamma, det är ju inte vi som sitter och jobbar liksom på distans. Utan det är ju en hög grad liksom äldre. Där blir ju de ännu mer isolerade förstås utifrån hur situationen ser ut. Vad tyckte du i början när det här med social distance kom upp som begrepp? Var det riktigt social distancing eller var det en fysisk? Ja, men det är såklart att det handlar ju mer om att vi uppmuntras till fysisk distansering. För vi kan ju fortfarande ha en social interaktion så här. Precis. Så det kan jag väl tycka kanske är lite fel begrepp. Vilka är lärdomar som vi har lärt, eller vi bör lära oss från covid-19 situation in order to plan, för att planera bättre städer eller mer sociala städer? Ja, bra fråga du. Nej, men alltså det som jag ändå tycker har varit liksom ganska fantastiskt, det är väl liksom den där, alltså rent generellt den här innovationskraften som man kan se. Ställs vi inför en knepig situation så finns det många som kommer på väldigt mycket bra lösningar. Så kan man liksom på något sätt använda den kraften i att liksom utveckla bättre samhällen, så vore ju det fantastiskt. Tycker du att när förhoppningsvis corona är borta, att vi är tillbaka till hur vi brukade träffas i staden, eller vi kommer fortsätta lite mer digitalt? Absolut. Jag tror att, jag menar, det fanns ju liksom en stor grupp som redan använde sig av mycket digitala verktyg redan. Men det är ju många som kanske har känt sig lite obekväma med att göra det, som har fått den där extra knuffen. Och just det här med att kanske kan tänka att det kanske är lättare då att vara lite mer klimatsmart, att man kanske inte heller behöver ta sig med flyg och liknande till de här mötena som ligger längre bort, utan att man faktiskt kan ha ett bra möte, till och med en bra workshop. Precis. Nu har vi påvisat att det funkar att göra digitalt, så man har ingen orsak sen när Eller corona är borta. hur? Men kan man vara ensam eller social isolerad digitalt?
Hur menar du nu? Jag tänker typ, för ibland man känner sig ensam i staden. Kan det vara så att man känner sig ensamt digitalt också? Att kanske man pratar inte så många personer och... Ja, men alltså, jag Du tänker, förstår vad jag menar. jag tolkar dig så här då. Nej, men jag tänker, alltså, man kan ju alltid känna sig ensam tillsammans med andra människor. Så, och precis som att, jag tänker också de här, alltså, det som kanske ändå är, får man säga, lite nackdelen med de digitala mötena, att det inbjuder ju kanske inte riktigt till att komma in på det mest personliga. Det är ju det som är tråkigt. Det är ju lättare. Och det blir ju inte heller de här spontana mötena. Jag tycker jag har haft liksom många av mina bästa möten på jobbet vid kaffemaskinen. När man träffar folk som inte är liksom tillhör ens närmsta grupp. Och så börjar man prata med någon och så ser man att man har liksom, ja, men du jobbar med det där och jag jobbar med det där. Då kan man liksom börja hitta någonting ihop. Liksom. Men nu saknar vi sådana här spontana möten. Ja, men ja. I podden vi pratar mycket om smart city. Om du definierar vad är en smart city? En smart stad tycker jag är en stad som är resilient. Alltså att det ska på något sätt, den ska kunna fortsätta fungera trots att just sådana här saker händer. Ja. Och att, liksom, att den inte är så himla beroende av, utan att man kan liksom lätt växla över till nya system. Det är en del. Sen tänker jag också på det här med liksom att, ja, men, alltså medborgarinflytande. Att det liksom, makten kring vår samhällsutveckling inte är kopplad till ett fåtal, utan att Det finns mer att själva community som tar del av utvecklingen. ja, att den kan vara lite mer medborgardriven helt enkelt. Och jag tänker hur skapar vi en sån här stad? Alltså för oss om vi tar, självklart det är en co-collaboration, det ska vara flera aktörer, men om vi pratar om, till exempel jag jobbar med stadsplanering, vad har vi för mission för att skapa en sån här stad? Alltså jag tänker lite det här att, alltså jag tror väldigt mycket på att liksom utgå just från det som driver en själv. Och att det är ju tur att alla är så pass olika och att man drivs av lite olika frågor. Så jag tänker att jag har ju liksom identifierat lite så här, ja, men det är de här sakerna jag vill jobba med. Och då försöker jag göra mitt inom liksom den lilla tårtbiten. Och sen kommer någon annan och liksom kör de andra. Och sen med alla goda krafter tillsammans så hoppas jag liksom att vi puttar åt rätt håll, ungefär så. Ja. Cities for people, om man planerar städer för människan. För jag tänker, ibland finns vissa grupper som fokuserar på att den ekologiska ska framhävas. Vissa fokuserar på att den sociala ska fram. Vad är din perspektiv? Hur ska vi planera hållbara städer? Vad ska vara startpunkten? För mig så hänger ju där ihop. Alltså, blir det en grönare stad så blir det ju en bättre stad för alla människor också. Och har vi ett större människoperspektiv så hoppas jag att vi liksom kan värna våra ekosystem på ett bättre sätt också. Ja, Så lite. de hänger ihop helt enkelt. Absolut. Jag tänker vilka andra studier gör ni också i själva VSP-teamet? Ja, alltså det är jättebredd. Jag fick hoppa in i ett elvägspilotprojekt här. Titta på några aspekter. Alltså det är så bredd så att det kan ju vara otroligt många varianter. Jag sitter också och hjälper en kommun i norr med deras nya översiktsplan. Så att det är både liksom lite mer hands-on och lite mer
Vad är det bästa momentet när du gör en studie? Ja, men det är väl lite där när saker och ting börjar lite falla på plats så man kan se lite saker, hur saker hänger ihop. Superspännande. Tack så mycket igen för att du ställde upp. Det var intressant att prata om olika ämnen, men fokuset var ensamhet i staden. Jätteintressant. Hur tar vi del? Kan vi läsa hela rapporten och ta del av den? Ja, den ligger ju på VSBs hemsida. Den ensamma staden heter rapporten där. Så att... Super, super. Hur vill du sammanfatta det vi har pratat om, dina reflektioner kring ämnet i 3 medskick till alla som lyssnar på dig? Vi har ju pratat om stadsbyggnad i stort och vad som gör en smart stad. Och där är ju förstås frågan kring hur vi jobbar med ensamhet och social isolering en viktig del i det. Och också, jag behöver 3 hashtag till att hashtagga avsnittet. Då skulle jag säga första hashtaggen, det goda samtalet. Nummer 2, stadsbyggnad. Och nummer 3, ensamhet. Super, super. Tack så mycket Lina för att du ställer upp och tack för inspiration som du gav till oss. Ja, men tack så mycket till dig som räckte ut en hand här. Hoppas att vi hörs i framtiden också på kommande studier, intressanta studier som ni gör. Detsamma. Tack för att ni lyssnar på Urbanistica podcast. Om du har en riktigt bra story som gör våra stad smartare, kontakta mig. Följ på Instagram och subscribe YouTube-kanalen. Jag är Mustafa Sherif. Ha ett gott liv.